Hallå allihopa och välkomna ska ni vara till månadsvloggen. Den är lite senare faktiskt, den skulle egentligen kommit ut på tisdagen. Men kommer antagligen på torsdagen istället. Men ja, det är sånt som får hända helt enkelt. Det var fotboll idag och har varit andra saker som har gjort att jag inte har kunnat. Typ. Jag skyller allt på värmen också faktiskt. Så ja, precis, i alla fall, nu spelar vi in den här månadsvloggen där jag kan prata lite grann, eller jag brukar prata om kanalen och saker som dyker upp under den här månaden och spel som dyker upp den här månaden och ja, allt och inget egentligen. Så det är 3 juli idag när jag spelar in detta och egentligen när det gäller med kanalen så har jag väl typ ingenting egentligen att prata om på ett sätt egentligen, för att just nu har jag inte vi laddat upp så jättemycket den här månaden. Jag säger vi egentligen, men det är ju jag som laddar upp det. Jag har inte laddat upp så jättemycket den här månaden. Det finns ju anledningar till det. För det första så har det varit varmt. Jag måste skylla på värmen, annars så skulle det inte vara mig egentligen. För jag gillar att skylla på värmen ibland. Sen för det andra egentligen så är det väl lite så att jag har haft mycket med skolan också egentligen. Jag har haft de här sista uppgifterna som skulle lämnas in på slutet här, mitten på juni. Allt är färdigt nu med skolan. Jag fick D i medieproduktion och ett A i datorteknik. Och jag är inte ett dugg missnöjd faktiskt med de betygen. Speciellt inte datorteknik. Som jag tyckte jag hade lite svårare för egentligen. Jag hade inte räknat med att få ett A. Eftersom vissa saker vet jag fortfarande inte riktigt vad det är. Vad det handlar om. Men ja, skitsamma. Jag fick ett A i alla fall. Och sen är det väl lite så här med YouTuber, och det har ni egentligen märkt ända sedan i januari att jag är dålig på att ladda upp just nu. Ända sedan jag tog bort Let's Plays, eller tog bort Let's Plays, det låter ju, det gjorde jag ju inte riktigt egentligen, utan det var ju att jag tog bort Let's Plays från början. Men sen så sa jag typ att ja, men jag vill nog ändå ha det som en av grejerna jag laddade upp. Och liksom ladda upp ibland Let's Plays liksom när jag blir sugen på det. Och ända sedan jag gjorde det så har jag laddat upp en Let's Play bara. Och det är Ninja Gaiden Shadow. Och är det så att jag inte har spelat in några Let's Plays sen jag gjorde den videon? Jag har spelat in fler, har jag gjort. Men grejen är bara den att grejen med mig egentligen, alltså det finns flera olika typer av Let's Players egentligen på YouTube. Det finns de som Let's Playar spel som de är duktiga på, och det märks klart och tydligt egentligen. Lite som typ Kalabahure gjorde, och som NCS gjorde förut och så. Och det var mycket där egentligen som jag ville vara egentligen. Jag ville vara bra på spel när jag spelade in dem också. Nu har jag gått förbi ju som sagt alla spelen som jag är bra på egentligen. A Link to the Past till exempel, och Super Metroid och allt sånt där. Så det lämnar ju till spel som jag typ så här, jag känner till det. Jag har typ spelat igenom det en eller max 2 gånger. Men jag har inte superduper koll på det. Och då blir det liksom att jag får inte riktigt någon relation till spelet heller på samma sätt som de andra spelen som jag har spelat på kanalen. Och då blir liksom, det blir som en ganska så död och steril Let's Play egentligen på så sätt. Det blir inte riktigt på mina villkor egentligen, så som jag vill göra egentligen. Det här med att jag vill kunna blanda liksom commentary med liksom spelet och prata om annat och så. Jag tycker att det finns vissa av de Let's Plays som jag gjorde det hyfsat ganska bra. Kanske mer från runt 2014 och så. Och kanske fram till 2015-16. Sen så blev det liksom att jag
spelade för att jag inte ville lägga ner det hela, såklart. Och ett spel som jag påbörjade och spela in en Let's Play på var faktiskt Metroid Samus Returns på en 3DS emulator som heter Citra. Och den är faktiskt playable. Det är inga större problem med den faktiskt, konstigt nog. Det var bara det att när jag hade spelat in 3 avsnitt av Metroid Samus Returns, och när jag liksom kom längre in i spelet så insåg jag att Metroid är ju ett väldigt, alltså det är en spelserie som är liksom, det krävs nästan att man har ändå lite koll på vad man ska någonstans, så att det inte blir helt plötsligt en blind let's play. För det kändes som att det var typ en semi-blind let's play, trots att jag menar, jag spelade in runt slutet april, maj kanske. Kanske juni till och med. Ja, jag vet inte var det var någonstans. Och jag spelade igenom det spelet i september när det kom ut. Och liksom, det är inte lång tid efter spelet som kom ut från liksom att jag spelade in och så. Men ändå så kändes det som att jag hade inte riktigt helt 100% koll var jag skulle gå. Eller liksom, jag visste ju var jag skulle gå med tanke på att spelet är ganska så, är ganska linjärt på ett sätt. Och de har väl ett bra system i det här med att man kan typ scanna områden och allting så. Men jag liksom hade den här rädslan typ på insidan att jag ville vara bra på spelet för att jag skulle kunna let's playa det på YouTube. Det är någonting som jag egentligen borde bara strunta i, för att för mig så var det det viktiga. Det blev liksom på ett sätt att kunna typ yttra mig själv nästan. Alltså kunna få yttra mig i saker och ting, och liksom det var min blogg kan man säga, fast i spel. Alltså ni förstår vad jag menar. Det var typ så här spel i bakgrunden, men det var ändå liksom, jag typ pratade ibland som att det var typ varenda dag snack. Ja, ni fattar vad jag menar. Men liksom, sen blev det att folk typ började säga massa saker och typ satte griller i huvudet på mig, att så här är en let's play, man ska bara prata om det, man ska bara göra det, man ska inte göra så här, man ska inte prata på engelska, man ska inte ja, ni förstår vad jag menar. Så att det blev liksom väldigt mycket att jag tog in många andras liksom råd och tips, och då blev det helt plötsligt att de let's plays som jag gjorde förut, det blev inte mina egna let's plays. Eller de som jag gjorde senare år kändes som att det var inte mina egna let's plays, eftersom jag tog väldigt mycket åt mig från konstruktiv kritik egentligen, och gjorde så som många andra ville att jag skulle göra, och inte körde på mitt egna race på så sätt. Så att det är väl synd egentligen. Men sen också, som jag sa innan, så jag vill vara bra på ett spel. Ninja Gaiden Shadow tyckte jag att det gick ganska bra, eftersom jag hade spelat igenom det några gånger innan. Men det som jag sagt innan, jag avskyr att träna på ett spel, för att det känns som att det blir ett jobb helt plötsligt. Jag vill bara kunna liksom typ helt, ja men typ så här att man har någonting på hjärtat typ. Då vill man bara kunna sätta sig ner och spela in en let's play utan att det ska behöva kännas som att, för nu har det blivit att så fort jag har någonting på hjärtat så sätter jag mig och spelar in en vlogg egentligen. Men egentligen så vill jag kunna ta även sådana saker i let's plays också när jag tar, ja, så. Alltså lite mindre ämnen såklart. Men det har inte blivit riktigt så. Sen å andra sidan så har det blivit lite att man har typ tänkt typ att vad ska jag med let's plays till egentligen? För att för det första så uppskattar inte jag själv riktigt egentligen på samma sätt som jag gjorde förut. Nu är det liksom så här, jag kollar knappt på let's plays själv. Jag tycker ibland så kan de nästan vara i vägen på så sätt att typ att, jag vet inte, det är inte lika intressant att kolla på längre. Jag har börjat se mindre på Game Grumps. Även om jag ser ibland på Game Grumps så är det inte lika ofta.
Och det är inte lika liksom så här att man är lika hypad för ett nytt Game Grumps avsnitt typ. Samma sak är det med att man tänker liksom att hur många kan vara intresserade av att kolla på mina Let's Plays egentligen. För att det är lite som jag sagt i någon annan vlogg vet jag. Att de senaste åren så har jag blivit väldigt så här typ inbiten i att jag vill göra saker som gör att jag blir på igenkänd på så sätt. Alltså jag vet inte liksom. Alltså det är jättetrevligt självklart att man, att det finns folk som typ känner till mig som Let's Player och sånt där. Men det är liksom så här att det är inte som att jag kommer att bli igenkänd för typ Kidiker, Let's Play Kidiker del 2 till exempel. Jag vill ju på något sätt kunna göra videos och annat sånt som jag blir igenkänd för. Alltså, ni fattar vad jag menar egentligen. Saker som tar längre tid och som jag lägger ner mycket mer arbete på så sätt. Och när det gäller med Let's Plays så har det inte varit så. Let's Plays är nog bland det lättaste man kan göra egentligen på YouTube. För det är bara typ att kasta in videoklippet med ljudfilen och allting i redigeringsprogrammet. Klipp bort det du ska ha, alltså det du ska ta bort, alltså misstag och när du dör och grejer, och sen så är du i stort sett färdig typ. Det är liksom 5-10 minuters redigering typ. Så att det är någonting som jag tycker är lite jobbigt. Sen är det ju liksom samtidigt att man, alltså man kan ju kalla mig egentligen för typ nostalgiker också på ett sätt, att jag saknar egentligen den tiden. Det har jag ju sagt många gånger, att jag saknar den tiden när man kunde hålla på med Let's Plays och folk tittade och folk kommenterade ofta liksom och så. Nu går typ mina Let's Plays förbi ganska så obemärkta egentligen, där många av dem går förbi utan en enda kommentar. Och då är det liksom så här, man kan undra om det är verkligen värt att lägga den tiden på att göra de Let's Plays. Samtidigt som jag säger också att ibland så är man sugen också. Men det är samma sak där med när man blir sugen. Det händer att man blir sugen på det kanske typ 1-2, kanske 3 gånger per månad att man blir sugen på det. Och när det gäller att man håller på med Let's Plays och sånt där, så gäller det att man ändå är lite, laddar upp ganska så frekvent egentligen. Och om det kommer så här i vågor att man, ibland blir man sugen, ibland blir man inte sugen, då blir det helt plötsligt typ räcka och kalabrua. Då blir det liksom så här, en viss period blir det videos, och sen blir det en lång period inte videos, sen blir det en period videos. Jag vill inte liksom ha det så samtidigt, för att på något sätt så vill jag ändå liksom kunna hålla igång så mycket som möjligt egentligen. För att oavsett egentligen med Let's Plays eller inte, så är fortfarande YouTube en väldigt bra plats för att kunna vara kreativ också. Och det är någonting som jag har märkt nu på senare tid efter det här med medieproduktionen, med att jag fick lära mig att vara kreativ på ett sätt som jag inte har varit van vid förut. För som sagt, Let's Plays, det tar typ 50 minuter och redigera det hela. Men jag fick liksom lära mig att göra typ egna reklamfilmer och typ radioinslag och annat sånt där som krävs mer redigering och mer planering, manusskrivande och grejer sånt där. Och det är liksom, det är någonting som jag inte har riktigt fått använda mig av här på YouTube. Men ta en sån sak, liksom ta hela den kunskapen som jag fick genom medieproduktionen och kunna ta in det på YouTube, skulle nog kunna vara ganska så kul. Och jag får känna mig kreativ på ett helt nytt sätt, och det skulle kunna öppna upp nya vägar egentligen för mig på YouTube på så sätt. Och även kanske finna tillbaka den där glädjen. Så att det är därför jag inte vill lägga ner liksom YouTube-kanalen helt och hållet. Typ så här att pang, boom, nu är det inga mer videos. Jag menar, jag hade enkelt kunnat här i slutet på december, början på januari, när jag gjorde min video att nu kommer inga mer Let's Plays där, så hade jag enkelt kunnat, precis som Hugo egentligen, göra att jag vill inte göra mer videos och allt sånt där.
Samtidigt så kan jag inte göra det egentligen, för att jag har hållit på med detta sedan 2011. Jag älskar att vara kreativ, jag älskar att skapa grejer. Och det skulle liksom kännas som att skulle jag lägga ner med YouTube, så skulle hela den här typ kreativa sidan hos mig typ dö ut. Och det vill jag inte heller samtidigt. Så att för mig handlar det mycket om att bara hitta exakt vad det är jag vill göra på YouTube. Och oavsett om det är med Let's Play, så att det, om det är dött för mig eller inte, eller om jag hittar på ett nytt sätt som jag skulle kunna göra spelrelaterat. Jag har ingen aning egentligen. Och sen samtidigt så blir det att man väldigt många gånger tänker egentligen den här tanken, typ att det här skulle man vilja göra, men varför ska jag göra det? För att många andra har gjort det redan så mycket bättre än vad jag kan göra. Typ recensioner eller typ videos som är lite smått dokumentär, typ om spel eller spelserier eller någonting. Då tänker man samma sak där egentligen, det skulle vara kul att göra en sån sak. Men sen samtidigt vet man att det finns många andra som gör såna typer av spel eller videos på det. Och liksom då blir det att man backar väldigt mycket för det, för att man vet att de har mycket mer kunskap, de har mycket mer redskap, de har mycket mer möjlighet egentligen för det hela än vad jag har. Och då blir det att jag backar igen med att kunna göra sådana saker. Vloggarna, det blir ju samma sak här egentligen. Jag har suttit här och vloggat sedan tidens begynnelse, känns som. Och jag skulle egentligen vilja börja vlogga ute också. Jag är inte superduper rik precis. Jag har haft precis en inkomst på 3,8 där jag lägger undan 1000 spänn varje månad för körkort. Men annars så liksom hade man ju självklart viljat kunna köpa en ny kamera, kanske liksom en systemkamera, en extern mic, ungefär som min bror har köpt. Och så det kostar ändå några tusen lappar det hela där kittet liksom. Och liksom börja igång med någonting på riktigt egentligen. Det skulle vara jättekul, men det kostar en hel del att göra en sån här sak. Att filma med mobilen är ganska så, det är samma sak där egentligen liksom, man börjar typ jämföra sig med många andra YouTubers och sånt där, att varför ska jag göra när många andra gör det bättre typ. Och plus att det är väl lite som min bror säger också, att varför ska jag vlogga egentligen när man har typ ett tråkigt liv egentligen? För att mitt liv egentligen nu för tiden ser ut ganska mycket så här, typ att jag vaknar och så kollar jag lite videos och så kanske jag hittar på någonting, kanske ut och går och så kommer hem och så spelar, det är typ det egentligen. Så just nu är det inte mycket egentligen som skiljer sig dag från dag till dag egentligen. Nu på lördag ska vi åka till Tosia Bonnadan i Ronneby. Och det är klart att det skulle vara kul att filma och så. Som sagt, jag gillar dock inte att filma med min mobil, för micken på en mobil är inte jättebra. Det kanske ni såg i slutet på min brors rättsspelsmässa vlogg. När man hörde vinden en hel del. Han fick redigera en massvis i efterhand, bara för att ta bort det så mycket som möjligt, men det var ändå inte perfekt precis. Så är det någonting som jag skulle vilja göra egentligen på YouTube, så skulle det väl vara sådana saker egentligen. Skaffa en bra kamera med bra mikrofon och ja, börja liksom helt enkelt vlogga eller spela in saker ut. Alltså utomhus också. Jag tror att det skulle vara ganska kul. För just nu är liksom det enda anledningen till varför jag inte laddar upp videos egentligen. Det handlar inte om att jag är lat. Det handlar inte om att jag inte vill göra videos. Det handlar inte om någonting sånt egentligen. Utan det handlar faktiskt om att jag har svårt att hitta vad det är jag ska göra. Motivationen finns där, men jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på och göra egentligen som ändå känns unikt och liksom nytänkande på så sätt.
Jag vet inte vad jag försökte säga egentligen, men jag gillar ju alltså jag gillar skapare, gör jag. Och är det någonting som jag faktiskt så här, det här har varit kul, och jag är inte duktig på att göra spel och sådana saker, men är det någonting som jag skulle vilja göra, det är att jag skulle vilja alltså ligga bakom någonting sånt egentligen, typ storyn till ett spel, storyn till en film, skriva en bok eller någonting sådär. Sådana saker hade varit jättekul egentligen, för att det är någonting som så här snurrar runt i huvudet på mig ibland, typ så här, att hur saker och ting skulle kunna se ut i en film i en viss genre egentligen, hur vilka skådespelare som skulle spelat egentligen i den typ av film, vilket tema, alltså allt sånt egentligen. Jag är väldigt mycket inne i faktiskt det här med i Nicholas Sparks böcker och så. Ni kanske känner igen typ Notebook och A Walk to Remember och The Lucky One heter den, tror jag också. Ja, det finns flera av de böckerna egentligen. Det är typ så här romantisk drama film egentligen, typ, eller filmer kan man säga. Och väldigt många sådana gör att man börjar typ tänka. Det finns också en gammal film som heter Love Story som kom 1970, som är också en sån där som typ inspirerar en ibland. Så det sådana saker hade varit kul, men jag vet inte hur man skulle kunna skapa sådana saker på YouTube. Det är helt enkelt, jag försöker bara hitta på egentligen vad man kan hitta på YouTube. För jag tror att det är någonting som är väldigt viktigt egentligen, när man känner att man börjar tröttna på någonting, så är det nog dags att typ börja branscha ut egentligen. Jag vet inte riktigt egentligen, alltså det är ju inte liksom min grej att säga med Hugo. Det är Hugo jobbar, självklart, att det är det som kanske stör honom mycket just nu. Men jag menar, han hade ju egentligen ganska mycket potential till att kunna göra speciella videos också, när han gjorde de här Minus One World och, eller ja, Minus, ja, ni fattar vad jag menar, de här jämförelserna mellan Super Metroid och Metroid med Brinstar och så. Så att han hade ju egentligen stor potential till att kunna göra sådana typer av videos också. Så att det är där egentligen det fastnar för mig egentligen, att jag vet inte riktigt om jag hade velat bara lägga av med YouTube bara sådär. Utan jag vill bara hitta ett nytt sätt till att kunna vara fortfarande kreativ på så sätt. För egentligen många använder sin kreativa sida på många olika sätt på så sätt. Att vissa väljer att typ skapa genom musik. Vissa väljer att skapa genom att sy eller bygga saker och så. Och detta är väl egentligen min kreativa hobby på så sätt, eller mitt kreativa intresse typ. Att hålla på och göra videos och spela in promenadtankar och tankar och funderingar och sådana saker. Podcast är ju någonting som jag också har varit väldigt sugen på igen efter att vi la ner Use Your Character. Som sagt, jag är bara en person. En enmanspodcast är inte lika intressant att lyssna på. Tankar och funderingar, det är mer att jag ska få ut mina egna tankar och sådana saker. Men det skulle vara kul. Chilla. Det skulle vara kul egentligen att vara med i en podcast faktiskt. En spelpodcast eller andra typer av podcast typ. Ja, jag vet inte riktigt hur länge egentligen jag och min bror har pratat om det här med hockeypodcast typ. Men ja, jag tror det är ganska klart och tydligt egentligen att jag gillar att prata egentligen. Det är inte att jag gillar att höra min röst, utan det är att jag gillar att prata och yttra mig på så sätt egentligen. Och jag tror att ganska många egentligen borde få prova på det där.
Så att det är egentligen anledningen till varför inte jag har laddat upp någonting. Och som sagt, jag vet inte med Let's Plays. Det öppnade ju en helt ny värld på så sätt med att jag såg att Citra var playable. Att det skulle ju vara kul att göra typ A Link Between Worlds eller Super Mario 3D Land eller något sånt där. Men jag har ingen aning faktiskt. Just nu, så länge jag inte får någonting i huvudet, så kommer det att bli så här liksom på kanalen att jag laddar upp typ en till två gånger i månaden bara för att jag inte kan komma på någonting. Och streams, det är samma sak där. Även om där är det mer en teknisk fråga just med fiber. Jag avskyr att hålla på med någonting där jag känner mig begränsad egentligen. När det gäller med stream så det är jag ganska mycket begränsad över att jag fortfarande inte har fått fibern. Så att jag måste ha låg bitrate och det ser fult och pixligt ut. Det stör mig något enormt, gör det faktiskt. Även om inte det kanske ser jättefult ut när jag spelar spel som typ Zelda eller någonting på kompositkonsoler typ. Så vill man ju ändå kanske någon gång i framtiden streama från HDMI-konsol också. Men just nu så kan jag typ inte det för att jag har så pass låg bitrate så att det skulle inte se bra ut. Så att det stör mig riktigt mycket just nu att jag inte kan vara kreativ på det sätt som jag vill vara. Alltså ja, jag menar, jag försöker säga fler saker egentligen. Att det finns vissa saker man egentligen skulle vilja yttra sig om också. Saker som händer runt om i världen men är ganska så känsliga ämnen. Men man kan inte det för att man är rädd för att, vad folk ska tycka, att folk ska börja hata på en och allting sådär. Samtidigt så har vi fått yttrandefriheten för att vi ska kunna våga yttra oss utan att hata på andra personer och sådär. Men skitsamma i det. Jag har faktiskt inte spelat jättemycket. Det är lite som jag sa i två förra vloggen att just det här med att spela, det har jag spelat ganska lite det här året. Hela det här året. Jag vet inte om det är att jag... Jag tror faktiskt inte ett smack på att det är att jag håller på att tröttna på spel på samma sätt. För att så fort det kommer ett nytt spel och så här som jag spelar, så är jag nog ändå lite... Alltså jag är nog ändå lite liksom så här inne i spelet. Till exempel, jag spelade ut fyra spel här, jag spelat den här månaden. Jag spelade Red Dead Redemption. Gjorde jag. Spelet som jag spelade, eller köpte på Rättsbudsmässan. Typ Western spel gjort av Rockstar. De som gjorde GTA och så. Ett bra spel faktiskt. Nu är jag inne på det igen. Frameraten är faktiskt ganska låg egentligen i det spelet tyvärr. Så att det gör att när det blir väldigt mycket på skärmen eller när det händer mycket runt omkring, så blir det liksom att spelet går ner till typ så här 15-20 fps eller någonting. Och då blir det typ så här att okej, är detta typ Nintendo 64 igen eller? Men det är fortfarande ett ganska bra spel och det ska bli kul att spela tvåan som kommer i slutet på oktober också. Får se om jag kommer att få pengar lagom tills det och så. Just det ska vi prata om sen också. Men vi fortsätter med detta. Sen har jag varit inne i Tomb Raider-serien lite grann faktiskt. Jag kan starkt säga faktiskt här, jag är inte så stort fan av de gamla Tomb Raider-spelen faktiskt. Jag tycker inte om gamla Lara Croft faktiskt. Jag tycker att hon är kaxig. Jag tycker hon är onaturlig på ett sätt. Jag tycker inte riktigt att man kan relatera till henne på samma sätt. Den nya Lara Croft som är i de nyare Tomb Raider-spelen när de rebootade hela serien är mycket bättre. Och jag upplever den här Lara Croft mycket mer ödmjuk också egentligen. Vilket jag tycker att de fångade ganska bra i filmen som släpptes för några månader sedan med Alicia Vikander också. Så att
Ja, det ska bli kul att spela Shadow of the Tomb Raider som kommer i september. Samma dag som NHL 19. Får se om jag kommer skaffa det dock på release. För jag kanske kommer att skaffa Spider-Man innan det. Jag har ingen aning, men antagligen. Men jag har spelat både Tomb Raider och Rise of the Tomb Raider. Och båda är bra spel. Rise of the Tomb Raider är lite snäppet bättre. Men även Tomb Raider som kom 2013 då. Är faktiskt väldigt bra också. Och jag kan definitivt rekommendera om de finns på PC och PS4 och Xbox One. Så att definitivt spelar de. Och sen spelade jag också den här korta spelet typ The Awesome Adventures of Captain Spirit. Som jag inte tyckte om faktiskt jättemycket. Det skulle vara en prequel till Life is Strange 2 som kom i september tror jag det. Jag gillar inte karaktären Chris faktiskt överhuvudtaget. Det känns som att jag var. Jag vet inte om jag kan säga att jag var lite för gammal för den karaktären faktiskt. Jag vet inte, det känns som att det var liksom en typ av fantasi som inte riktigt var min stil på ett sätt. Det här med att man är liten och man vill vara superhjälte och allt sånt där. Jag tyckte inte riktigt att det var min grej. Och enligt vad jag har förstått det som så kommer Chris ha en stor roll i Life is Strange 2. Vilket gör att jag är inte så jättetaggad på tvåan längre faktiskt. Jag är mer taggad på The Walking Dead Final Season. The Walking Dead är jag alltid taggad på för att jag vet inte, jag har kommit in i hela det universumet nu. Jag har börjat kolla på serien. Jag är inne på säsong 4 är jag. Älskar den serien enormt mycket. Och det är typ det hela min fritid går till just nu. Kolla på The Walking Dead. Men annars så. Ja, jag vet inte. Det är typ det jag har spelat på så sätt. Sen har det blivit att jag typ spelat massa random spel bara som jag skaffat lite grann på Steam under rean här nu. Jag skaffade det igår typ. Titan Quest. Jag hade det förut men sen så nu uppdaterade de det de här senaste åren. Och släppte Anniversary Edition. Där det var typ DLC. De snyggade upp grafiken lite grann och så. Och det är ganska häftigt egentligen för det spelet är ju typ 12 år gammalt. Så att det är ganska häftigt att de typ ta det och uppdatera det och så. Och sen How to Survive som är lite så typ zombie survival top-down spel. Ganska coolt också. Det var billigt var det. Jag hade sett en streamer spela det för några år sedan också. Så det var lite där typ suget kom ifrån. Annars har inte jag spelat jättemycket på så sätt. Jag har spelat det vanliga egentligen. NHL börjar jag tröttna lite på. Det blir väl runt de här tiderna, juni, juli. Så börjar man tröttna och liksom vill inte riktigt röra NHL jättemycket. För att man vill vara så här superduper taggad till nästa NHL typ. Nu verkar det som att NHL har ganska så stora förändringar på gång. Gameplaymässigt med nya skridskor mot vad heter det? Ny skating engine och allt sånt där. Så att någonting som NHL är ganska så stort behov av egentligen för det är någonting som har varit stor kritik på faktiskt. Så att det blir coolt och sen har jag bara spelat typ det vanliga med ISA Hockey Manager och Franchise Hockey Manager och allting sånt där. Det är någonting som man kan typ dränka hundratals timmar egentligen utan att man kan ju tröttna självklart men det liksom känns ju nytt hela tiden på så sätt eftersom det fortsätter ju i säsongen, spelare slutar, nya spelare kommer typ. Ett evighetsspel typ. Ja, så att det är väl egentligen det. Vad är det för spel som kommer den här månaden? Det spel som jag ser väl mest fram emot, även om inte det är ett nytt spel, är det ju Mega Man X Legacy Collection som är ju då samlingen på alla 8. Vissa skulle ju vilja räkna med X-Command Mission men jag skulle inte säga att X-Command Mission räknas med i liksom main X-serien utan det är liksom
det skiljer sig en hel del i gameplay och allt sånt där. Men det är ju som sagt X1 till X8 är det. Jag har ju spelat X1 och X2 har jag gjort. Jag har X3 på Virtual Console till Wii U, men jag spelar aldrig färdigt det. Så att nu har jag egentligen typ X3 till X8 att spela från och med då 24 juli när hela den här collectionen kommer ut. Eller de är till och med uppdelade i två stycken collections. Lite dumt kan jag tycka egentligen, de skulle lagt det på en enda. Men ja. Så att det blir kul att spela inför Mega Man 11 kom ut 2 oktober. Dagen efter jag fyller 27. Jag är gammal. Ja, så det är väl typ det egentligen jag ser fram emot. Jag vet inte riktigt när. De har ju haft en beta på NHL typ 3 år i rad. Ja, 3 år i rad blir det. 16, 17, 18. Så att de borde ju ha en för 19 också snart. Och de brukar ha det i slutet på juli. Så det är inte heller så långt kvar till dess. Men en sak som jag väntar på ganska mycket just nu är 12 juli. Så får jag mitt besked hur det kommer att bli för mig. Om jag kommer att studera på högskola eller inte. Om jag kommer in. Så blir det ju liksom för mig att jag måste ju ansöka om CSN och fixa med tågkort och grejer liksom helt enkelt. För jag kommer åka, till en början i alla fall, pendla från Karlskrona till Kristianstad eller Växjö, var jag nu kommer in i så fall. Det tar tid, det gör det. Men det kostar också mindre än att flytta hemifrån. För jag menar, man ska betala hyran mot att betala bara tågkort varje månad. Det blir billigare ändå. Så att på ett sätt så nästan uthärdar jag det hellre än att få det jobbigare ekonomiskt på så sätt. För jag vill inte samtidigt att det ska vara så att alla pengarna som jag får varje månad kommer bara gå till tåg och skola, utan jag vill även kunna ha lite på sidan av också. Kommer ju, även om jag pluggar och sånt där, så kommer jag fortfarande ha ett intresse av spel och så. Så att, ja. Men skulle jag inte komma in, då blir jag ju tvungen till att kolla upp med kommunen igen och se om de behöver vikarier och så. Om jag är fortfarande kvar i systemet, det vill säga. Vad finns det mer egentligen vi skulle kunna prata om när vi ändå är här och nu när jag har typ satt igång inspelningen. Det är tufft är det just nu på ett sätt. Att liksom kunna vara kreativ och sen samtidigt typ ha kul upp sig. Men för att i början så handlar det inte så jättemycket egentligen om att jag ville vara kreativ på YouTube. Utan då var det mycket liksom så här att jag ville testa detta som jag hade sett typ Rekka och Kalaburi gjort liksom och se om jag tyckte det var kul och sen helt plötsligt så gick det över till att man såg det lite som att man ville visa yngre folk typ vad retrospel är och så, för att det är väldigt lätt att yngre spelare eller yngre gamers kanske man ska säga att man blir lite så här att ja, men jag spelar bara nya spel typ. Men på ett sätt så har jag fått höra ibland att jag har fått liksom meddelanden som säger att du fick mig till att spela gamla spel och då har det varit yngre person liksom. Och då känner jag mig ändå liksom så här att då har man lyckats med någonting i alla fall på så sätt. Sen vill man ju hålla det här hela med att man vill ju vara positiv och det är väldigt många människor som inte mår bra psykiskt och man vill kunna vara någon typ av någon positiv energi också för folk som inte mår så bra. Att folk ska kunna må bra. Alltså folk som inte har haft en så bra dag, att de ska kunna komma in på mina videos och må bra typ. Eller bli glada av mina videos typ.
Och det är väl mycket där det handlar om att jag vill ju komma tillbaka till egentligen den känslan. Men sen liksom blev det igen med pengar och att det blev liksom att jag gjorde väldigt mycket för tittare, att jag helt plötsligt gjorde liksom, det blev en rutin och jag blev en maskin som typ massproducerade ut Let's Plays typ. Jag vill hitta på ett sätt att vara kreativ igen. Jag har gjort väldigt många så här videos där jag pratar om mitt liv och sånt där, för att man ska kunna, att folk ska kunna relatera på så sätt till mig. Jag tror det är väldigt viktigt egentligen. Jag såg en person som pratade om det ganska nyligen egentligen, att det finns väldigt många Let's Players faktiskt, var det var, jag vill inte säga namnet på den här personen för att, ja, så. Men den här personen sa det, att det finns många Let's Players som är väldigt så här döda och sterila och liksom så här, att det här är mitt nickname typ liksom, och det här är liksom Let's Play, jag kommer bara prata om spelet eller så. Men sen finns det de Let's Players som också vill dela med sig väldigt mycket av sitt liv och liksom låta andra personer få lära känna en också genom videorna. Det blir som att man får någon typ av respekt för personen och det blir roligare att se på videorna också. Och det är där egentligen som det har varit väldigt viktigt för mig att kunna ha den typ av kommentarer som jag har haft också. Att liksom låta folk lära känna mig genom det. För jag vet inte hur många Let's Players som jag faktiskt har sett som det är liksom så här, okej, okay, har han några känslor överhuvudtaget i hans kropp eller inte? Det jag tycker liksom, det blir inte trovärdigt överhuvudtaget egentligen när det finns sådana människor. Så att bjud på er själv egentligen om ni ska göra videos på YouTube. Folk kommer uppskatta dig i längden än att du bara liksom kör liksom professionellt tänk, typ att liksom det måste vara tråkigt och sterilt och ja, så. Nu har jag babblat jättemycket, har jag gjort. Och jag tror vi är färdiga faktiskt för idag. Nu ska jag redigera detta. Och redigera kommer nog säkert ta mer. Jag kommer säkert klippa bort vissa saker också, för det är långa pauser mellan. Ja, skitsamma. Vi hörs nästa gång. Får se när jag gör video nästa gång. Förhoppningsvis snart. Ingen aning alls överhuvudtaget. Ha det bra. Vi hörs. Hej då.